Vad ska jag här från då? Boom. Bra klant. Nu kan du börja. Nu. How is it, Iris? Everything good with you on this? This fine Friday. Ja, I got filer dotter. Good stuff. Fan att jag saknar det, jag tror inte det. Fan, ska vilken vi stress på slag. Ska vi försöka få bilarna, va? Bara sa vi inte ja. Så sist. Samla bokstäver. Fan, vi ska titta. Ja, det gör vi nästa gång. Grejs. Stuffs. Much stuffs. Guys. You. Fine. First full working week since. Oh, nice. But you're up to speed again. Yeah, it's nice. I've been working also. Gonna work weekend. Early weekend, so. En jobbhelg helt enkelt. Du har helg. Jag har helg. But I'm working. Saturday. Ja. Sunday. And then I'm working Wednesday. Thursday. Then I'm... Eastern påsklov. Blir det hit? Ja, inte jag. Natt nu. Guys, det kan jag ha, precis. When you say when I say guys, så menar han båda två. Båda två. Inte bara dig då. Inte bara boys. Nu låg den upp där. Ja. Du måste hjälpa honom att komma ihåg den här skiten. Nu har du bara två lopp här också, du tänker på det. Fy fan. Du får döda här. Gick sådär. Skit i bokstäver bara att komma. Jag brukar inte komma. Ja, då får vi börja med så. Börja om här spelar ingen roll. Vad vi spelat tre lopp. Jag menar, du får göra det, menar jag. Här kan man ju chansa vilt. Chansa vilt. Är det här? Jag har den på kameran. Knapp med, för fan. Så. Should be legal to work. Ja, exactly. But I'm off many weekdays. I have a free week, and then now my free week starts after not this Sunday, but next Sunday. And that next week, on that weekend, I should work night, but I'm not gonna do that because it's Easter, so I get a very, very long week. Fan vad då blir det, med många. But I like to work shifts. It's not the funniest to work weekends, but jag trivs. What do you do for a living? I work in a warehouse on they are manufacturing catheters. So I'm in the godsmottagning typ ish, tar in material till fabriken. Lagerrotta. Warehouse rat. Det känns riktigt som uppvärmning nu alltså. Ja, det är det. Alltså man behöver inte bry sig om han.
Fan, man studsar. Skit i sig. Då är vi inne i vända vattenpöl. Och så gör den så. Det är ett av hatobjekten, att den alltid startar åt fel håll. Du är inne i det, att jag skjuter dig. Jag skjuter som jag vill. Så. Boom. Så. Alltså, Empty-tide a lot of catheter-rymma. Okej. Empty-tide. What's empty-tide? That's a new word for me. Empty-tide. You have not tried, you mean? But you may need when you're older. Or something else. It's not only for old people. Or handicaps and... lot of people need that help. Tömt. Okay. You work as a... caretaker, or what do you... Ja. Or do you use it yourself? I don't know. Nu är det en ny bil, nästa new car så. Ja. Okej, Amla, okej. Den har jag styr. Vad stor... Fan, måste jag läsa för att stå på barnhjärmen, alltså. Vet man vad man har att vänta sig, typ? Ja, just det. Shit! Det är inte bra om man missar den, alltså. Det är bara dem också. Jag försöker att se dem. Ja, de blir om. Jag var nere här, va? Nej, mitten till. Här. Adios, amigos. Man har jävligt otur där, så tar den precis slut. Ja, jag vet det. Ja. Finns ju risk. Why is the game so expensive? Kostar det? Är det mer? What do you mean? Game time and that. We have played this for 42 hours. No, we haven't. Det är ena fel där, va? Vad är jag på nu? Jag är på... Total time. Egenskap. Åh fan, jag gjorde samma för... This is not so expensive. Pro-Am Racing DOS 2 is very expensive, I think. It must be the second one. Because the first one isn't that. I'm pretty sure. But number 2 is, I think it was late in the NES cycle.
Some NES, I don't think that was one of those, but some NES games did pull up här. Come out a lot of when the SNES was released, and so many did buy the SNES and just didn't give a fuck about those NES games. I think many of those are pretty expensive. Tillgång. Snurrar ju. Jag har förbytt kaffe. Pausen och fyller upp den här. Ingen snus. Måste hämta snus. Kan jag säga direkt. Meningslöst. Är det bort med nu? Jag vände för jag skulle ha en bokstav men hur komma knappt kan. Ja, det är ju... That's brave. Så... Fem lopp. Åter den här banan. Fem varv. Okej. Okay. Så här lopp med honom. Loppan. So what's happening today, Aries? Lugn fredag eller? Blir det för mig här? Fan vad trots jag är i vår. Ja men du pinnar till va? Du kommer väl lördag? Eller lördag men... Jag pinnar alltid till senare på kvällen men... Ja, jag får som en stock. Jag lukar dig och frågar. Det kommer så här perioder, jag blir så här vansinnigt jävla låg på energi, så det, och då är det inte kul att streama heller. Herre. Sista varvet! Ja. Fan, jag är så nära. Tre varv. Raining. Vatten överallt. Det är fan bättre än... Bättre än olja, det är det värsta. Det var det. Där var den. Fantastiskt. Inte ligga i mitten här då, men då... Jag går alltså till kanten. Tre varv är ganska lagom. Ja, det är det. Två är för jävla snabbt alltså. Ja. Jag vet inte om det är svårbar. Nej men skojar du eller? Jag lyckas sätta both. Bra in där. Sätter man alla vatten. Var han här va? Där. Här är den rätt meningslös. Det finns ingen olja. Ja du, klart du prejar av dem eller? Ja. Here we go! Ska vi inte mycket. Pook! Damn course! Damn course! Bara pook! Nothing special. Feels like my lungs have shrinked. So I'm tired as hell. Gonna chill and probably change the tires on the car. That's about it. Okay.
Okay, it is that rough after COVID. I heard about it. Det går så bra! Det går så fantastiskt bra! Ser du det? Nice greets! Fan vad dåligt. Pinsamt dåligt. Nej, den är rökt. Det är sista korvorna där. There is very much oil. It gets hot really fast. We have been up to stage 22 and we need to beat 24. Love. Fuck you! God damn it, game! Så får man göra det, vet du. Släppa på... Ja, du kommer till långt. Vad är det för blinkande? Vad kallar man det? Ingen aning. Blinkers. Inget jag bryr mig om just nu, kanske. Ja, men så tog den precis slut, såg du? Jag var inte bra för att börja. Nej. Ja. God damn it! I have no juice left in my phone. If you fuck up in this game, it's gonna cost you instant. What is your proudest retro purchases? What can that be? What can that... I don't know, man. I did buy Bubble Bobble pretty cheap. It was a good buy. Complete in box. But I don't know. I don't know. Klarar du det? Ja. Det är riktigt. Ska vi göra det enkelt, men det... Ja. Men har vi bränt... Burned to continuous. Nu måste vi klara oss. Det här är ju bara första. Tänker jag. Men! Hallå! Det går att träffa då. Jag som springer ut dörren. Hoppet dog lite. När vi brände alla dem. Men this is warm up. Ja, det är det. Expect you to own a licensed proton pack. I know. I got. Much junk. No so expensive ones, I think. Yeah, exactly. The real one is in the garage. I was on a mässa, conference or sci-fi. They did have a DeLorean to show up. That was pretty cool. You know that show who I don't know, maybe goes around the whole world. It often comes to Sweden once or twice a year.
I only been to it once, but it was pretty fun. Lots of Star Wars stuff. And a dude from Back to the Future was there, Biff. I can't remember his real name. You could buy your autograph, but I didn't do that. I stood 10 meters from me and took it's free! This is Elm Studios used to be on those. A guy that makes insanely good movies, props and... Oh, yeah, there were many movie props and stuff. Very cool stuff. Pretty expensive, but it's nice to look at. Det är fan vad skott vi har. 70. Ja, men det gillar jag. Behöver jag ha. Jason. Oh, cool. Jaha, fick vi nu... Nu blir jag. Jag sa drack. Ja, det ser jag ju. Undrar om man får den ut till. Det är oklart om man säger så. Det är väldigt oklart. Unclear if there are any more cars. Jag har inte sett den här. Nej. I'm thinking like this. When we have this car, we stop focus on the letters. And det är nog mycket svårare att ta dem. Yeah, it was a long time I saw those movies. They were super cool. Jason and M Street and all those. Mamma mia! Never was a big fan of the Halloween movies, but those movies are... 15k! Wore it once at Halloween. Dina Winder. Man. Those kind of judges. Who did win? Someone with a folie hat or something. Nyttan, det var en väldigt svårt för sist. Ja. Vad hade vi det? Det var något jämskap. Det var någonting, men det... Kommer du ihåg? Nej, det kan inte vara nytt. Det är olja överallt. Det var det som var jävligt då. Fuck! Du måste hålla sig på nedre så som ni gör. Ja. Ack, sluta! Stopp it! För de inte kan skjuta. Ja. That would be hilarious if the CPU also could bomb and stuff. Impossible game! Nej. Inget. Åh, oh, tack om det. Det här är tur. Lucky. I should be so lucky, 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 lucky. It's busy. Nu har jag... Last stream was at... practically impossible. Neon, what's up? What's up, dude? We're trying to beat an impossible game here. Impossible. Yeah, we like the game. It's a really good game. It gets silly hard. At least at stage 22. Och du är 22.
Fan att we did, it's last continue also. Till med sex lopp, så vänta, du ska klara det. I wasn't ready on that. Nej! Stop it. Goddamn oil! I hate oil. Hate is a strong word, but I hate oil in this game. I tried to... Hallå? And he's blinking, that's I'm good. I hate. Nej. Vad jag än kör så kommer det olja. Nej. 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 Ibland klarar jag. Vad ska jag vara här? Står jag nere? Ja, det ska jag. Håll nere. Nej. Nej. Det kan vara långt så här. Shit. Men de kraschar ju för fan lika mycket, idioterna. Ja, vad är det nu då? Här nere smalet, va? Va? Varv till. Du var inte med. Ja, sex varv. Six laps. De här jävla skiterna, man förlorar alla skott. Jag vet inte, det var 85, så det är... Ett till. De tar aldrig slut då, jävla. Nej. Och nu är det sista. Nej, nu kommer de. Nej, du klarar det. Agge. Och nu är det jag. You got 84 bombs away now. Bomba. Alla jag ser. Yeah. Jag får inte dö själv. That's cause it's a rare game. Yeah, exactly. The Battletoads assholes. I think a rare did the battle. Jag är så nervös nu också. Ja, nej, nej. Alltså... Bomba! Nej. Måste tvärbomba så du ser då. Ja! Jag är stressad! Nej. Men du ser att du hänger med bättre, va? Innan hade matten en jävla chans. Jävlar! Nu är jag körd. Ja. We have come to this goddamn stage. And if you let them pass you can't catch up. It's fucking skit insane. Också. It gotta be some trick to it. Hello! Cheap dog! We did say we're gonna watch Team Arms run of this. We should have done that before this stream, but there were no time, so we're gonna do that to next stream. Just look from this. Here's a run of it. God, brutal. Så. Stör det dig, Martin? Ja, det stör mig. För du sitter snart här i micken. Ja. Det är ungefär som jag har den här. Hej, var! God damn it. Ja. Brutal! Tänk om vi har en till nu. Fan att. Tänk. Alltså inget. From the top. And now it's so got them slow, it's crazy. Ja, när man har spelat en gång också. Jag vill få alla bokstäver igen. Kajla ner där. I'm missing everything. Congratulations. Congratulations. Var det här? Nej, nästa. Här. Där. Det blir inget. Missar vi en? Han skiter i det. Yeah, we need that car at least when we hit 22. Vet, det får... if there's not a fourth car, but det hinner man inte få. Nej. Nej. Och ofta box... Nej, level 24 kan man få det. Speedrun of this game is quite interesting. I wanna look at that. You don't need to be first to beat the fastest. The game fast... Ah, okej. Vad sa du? Man behöver inte vara först för att slå... det är speedrun-snack. Shit! Speedrun.
Well, that sound pretty. Is it some glitch or something? Just let the supercar, super fast car, complete the level. Ah. That's smart. Man låter den snabba jävla bilen åka. Ja. Man låter den snabba bilen åka. Så kan jag inte göra. Du dör. Du såg för rolig. Ja, säg till Tell me when you're... Gud, aj. Den här snabba bilen, det räcker att den kommer etta, man säger då, va? Så länge du inte är sist. Du fattar inte vad jag menar. Om den första bilen som klarar spelet, eller klarar loppet. Om han och man drar iväg nu och kör ut på helvete. Då spelar det ingen roll om jag ligger trea. Jag kan ju vara... Ja, man kan utnyttja att han kör jävligt fort. Nej, kom on. Det är gott. You didn't notice a car going very fast. Not possible. Exactly. But on stage 22, if it's very easy to let the three car pass you, and if that happens, we can't catch up. It's impossible to catch up. Or we do something wrong. I think it feels like that. If you're out. If you're out on stage 22. Then it's fucked. You can't catch up. It's impossible. Maybe we do something wrong. That's is what we're gonna see when we look at Timur's run of this. Because we're not fucking giving up. Because. Nej, jag vill gärna. Nej. Man, we are at stage 22. It's only we are so close. Ja. But maybe I think those two stages will take hours, but we will do it. Or game sheets, yeah, exactly. You need to stay in front of third, yes. Man måste ju hålla sig framför det. That was our tactic, but it has failed. I don't think so. I don't think so. I haven't checked, but I don't. He had trouble with the, if he hasn't done any speedrun of it. I just looked at his Nesmania playthrough. It took him a bit over 7 hours, and he did put this game as a 9 out of 10 in difficult. If it could clear. If that's a it's hard to difficulty. Difficulty. So there's no shame in having trouble with this goddamn game. Like you said. You should do it now. Everyone should complete RC Pro-Am. They're gonna test your temper. Oh, it's a good game. We like the game. Nu, varsågod. Det är alltså ek. Nej, det är inget. Vad var det? Ja, det spelar. Ek. Jag får ringa han sen. Ringa mitt i streamen. Fuck. Vill han? Hallå, ja? Hallå där, du ringer mitt i en stream. 7000 pers som har det pratat här. Nej, det är lugnt. Ja, när vi strivar. Jag kan prata några andra minuter. Ja, det är bra. Själva? Ja, om du helger eller?
Behöver jag ha det? Jag fick tjata lite med det. Jag hade inte blivit att jag hade ringt upp det. Vad händer här då? Mobil. Ja, ballonfight. Mobil ringtone. Ringtone. Exactly, it is. Du har koll. Går det? Ja. Fantastiskt. Yeah.
fan ska jag äta sen då? Jag måste ha något. Jag måste, vad heter det? Chopp snus. Idag? Jag är inne på sista jävla dosa. Det går inte. I need the snus. Lär du köpa något då? Vänta! Du vill inte ha något från affären, jag frågar dig. Den affären? Och det... Du ska köpa ut mat. Det är Big Mac eller något. Bra, nej. Det är inget. Det kostar bra, men... Jag kunde sneak eat out. Ja, jag blir också sneak. You need to do that as a parent. You can't... obviously you can't take home like McDonald's just for yourself. So you need to sneak eat out. Pro tip to your... In the bed. Pro tip to the... peeps. Jag har inte god med. Vad är den jävla bokstaven? Där. Ja, tack. Fem bokstäver. Eller fem bara. Ja, vad kul! Nej, jag vet inte. Vi kollar sig. We got a raid from someone. Oh, Tova Halkman! Thanks for the raid. Tack så mycket, Tova. Welcome. Och om det är bättre att ha fram, fast det är svårt att säga att man ska ha det där. To prove a madness. Shit! Vad sa du? Man ska ha framskjut. Ja, nu tar du och konstaterar. Nej! Mamma. Man filmar det så. Sen är det bara fem. Ja, nej. Inte nu. Your nerves are outside. Jo, Toa! What did you play? And will you play it again? Implosion did always say that when someone did raid. What did you play? And will you play it again? Trevlig fredag! Happy Friday to Toa and all his viewers. Där är kurvan fanns det. Sa du? Där är kurvan fanns det. Ja. Alt F4. We play it again, but also, hey, allt efter. Never heard of. Frågan om jag var där, nej. Där. But if you want to play it again, but you still hate it a bit, then it must be a good game. I got that advice yesterday on speedruns. I was asking around a bit for... games is good games for a new speedrunner. Take a game that you love, but you will eventually hate it also. Something like that on Swedish. Ja? Vad ska du göra ute? West. I think that's a little problem. People always, of course, you should speedrun the game you love, but in the same time you're destroying the game for yourself. Vet om du älskar ett spel. Och så vill du speedrunna det. Jo, men grejen är att du spelar inte det. You don't playing it casual then. You're doing the glitches and... du spelar på ett annat sätt. Okay. Och då... Det spelet är ju typ... du kan inte spela. Det blir inte som förr. Jag tappar glädje. Nej, inte glädje. Det blir något annat. Okay. Det är svårt att förklara. Allt efter... ska jag kolla upp sen. Där ligger. Because I have maybe have second thoughts on CB4. Maybe it's big of a challenge to start with that game. I mean, I have never speedrun any game. And I love CB4, but it's a very rough game to speedrun. Even for those who are good at speedrunning. So maybe I should pause the speedrunning on that and choose another maybe more beginner-friendly game to speedrun. I have some ideas.
And apparently NES is also easier than SNES to speed run because of certain stuff. I got some info yesterday. Battletoads. No, but I did talk to one streamer there who are very good at Battletoads. That's one of the cool things with speedrunning, because the community is awesome. I haven't met any dickheads yet in that community. Not like World of Warcraft, if you ask any question. Miguel! Alltså, jag måste koncentrera mig på kartjäveln. Hem balvar, okej. Missed that gut, den är i mitten där. Mitten efter sista... Ja. Efter. Jag kommer släppa allt här, jag vet inte. Mitten! Nu kommer han, idioten. Försvinn! Holy smokes! Third is never good. Uff. Ja, det var ju det han menade. Du kan ju släppa iväg ja, han egentligen. Vet det, ja. Men gäller ju inte att... Du gäller inte bara nej, nej, det är ju det. Men du behöver, inte, behöver aldrig satsa egentligen på att vinna. Nej, det vet jag. Kujavi. Kujavi. It's a beer hole. I will check that out. I think fancy will be interesting in that also. We need to see the världsrekord i det här spelet. Ja, jag vill det. Yeah, WoW is toxic. Yeah, it's really toxic. I did start to play WoW a little bit when Classic came out. Was it 1 or 2 years ago? It didn't take a couple of days. There were assholes. And I know you should ignore it, but. Thanks for the follow, Pom Pom Punch! NTC, and that's even worse, I think, because this is PAL, so it's slower. Come on, yeah! Man, it's oil everywhere. Oh boy, where was the letter? You remember? Vadå? Bokstav. Var den där? Ah! Men det är... Det... Ah. It's... Nej, that... Uff, okej. Okay. Kommer inte att få den innan? Nej. Do the incense yourself then. Det är båda ingen kuk. Exactly. Have you played much World of Warcraft 80s? I did play it like, I don't know how many hours I had, up to Wrath of Lich King. Then I started to drop off. You remember when we lived in Fjärås, I did play World of Warcraft. Ja, hela tiden. It's dangerous to get stuck in those games. Yeah, I played a lot of Vanilla and 2 sixes on the Classic. Ah, okay. You didn't play the expansions? Han! Han! Do! We need to... Oh, tolla! Du tre, okej. Okay. Det är ju ändå... Ett varv till. Han är... Det är gul jäveln, vet du. Han är rätt långt. Så
Gå nu. Försök nu bara... Vi talking tactics on Swedish. Bomba! Det. Ditt. Just burning crusade in it like... Ja, ah, okej. Okay. That's up now this summer, I think, i classic version. Very good. Okej. Väglaget. Gör det. This is ammo... Fan, vi kanske skulle kunna få på den innan banan. Om vi tar den i nästa också. Bokstäverna. Letters. Very good. Driving like gods. Jag har inte klar, eller varit dött någon. Fan, man behöver... oh, it doesn't matter if you get new car. Ja, efter nästa bana får vi det. Om vi tar bokstäver. Jag tänkte de här jävla... de grejerna. Det är nollställs ju på allting. It resets the tires. Lapp. No, every lapp. New car. Those resets sets. When you get a new car. Jag går aldrig. I did like Burning Crusade. I think that's one of my favorites. Maybe Wrath. Vad är den jävla bokstaven? I know I've seen Beast of just the best. Breath was also very good, but I think I didn't stop because the game, it was just life in general. But I did go back to play, I think, was it Pandaria or was it Cataclysm after that? That I... If you did get away from it, it was hard to get into it again, and that's good today. Det är väldigt konstigt det här nu. Ja. Den här banan leder man ganska långt. Mm. Och så kommer man till nästa bana, så... Jo, men den är ju CP. Jag ser. No, mage. Undead mage. For the horde. Always horde. I think I've tried Alu sometime. Mage. Frost mage. But I was not a big raider. I love to maybe doing some instances and stuff, and PvP was fun, and I like just to chill and PvE. Virtue. No, I don't know. Maybe I don't recall the name. Okay, bombs. Nej, direkt. Nej. How the fuck? Det går ju inte. What are we doing wrong? You see this shit? How should we catch up? You can't. Don't get pissed. It's no point getting pissed. I just wondering how the fuck. I mean, the game goes from pretty okay in difficulty to impossible. That's fucked up. Ah, du får. If you let them pass, you can. It's fucked. Fucking rare. Good luck. Bomb. Turbobomb. Turbobomb. I'm not wearing any pants. Du måste bomba direkt. Det brukar du. Ja, men då. Ännu mer. Jag missar ju också. Fredlund. Men vi har ju inget sånt här. Får man börja där också? Hur ska man lösa det? Och då är det kört. Look at this shit, Svelen. Fan! So if you get if you're gonna start on this track at last, you are in fact instant. Good game design. My God. Det går inte.
Det går inte att komma kapp här, Sfrillan. Om de kommer de framför dig, du kommer, det går inte att komma kapp. Du måste, liksom bomba dem så de inte kommer förbi. Jo, men om du game over här en gång, då får du bara sist. För att någon dör i början där. Nej, men det är gott. Det här är ju sjukt. Och då om jag... God damn all spill. Nej, bara köra. As they say, when you win on Triss in Sweden, plötsligt händer det. Men fan, varför ska man bomba dem? Man får man jävla massa bomber. Här ska man behöva Unit Rockets. Okej. Dör inte här. Dör inte här. Så ja. Du dör. This is a rock and pace. Du vet, man kommer köra in den jävla oljan någon gång. Oljan är här framme. Han kommer där på sjön. Nej. Nej, men det är det. Så här måste jag göra, du ska klara 5 varv. Assholes. Den är bra. Ja. Kommer han? Kommer han snart. I'm good. Kan han inte få... Kommer han? Nej, det var det. Han ska ju fan i. Jo, där är... Nej! Fuck man, that's what's going on. Fan vad nära du var i alla fall. Okej, okay, nu vet du. Ja, yeah, that was close. that was better. Oh my god. Ripstar! We are on to something. Vi behöver ha bilen mycket snabbare än sista. Bara för att vi får lite grejer till den här. Mm. Däck och sånt där. Precis. Vi hade ju ingenting. Nu. Ja. Vi kanske man ska försöka. Need for a car faster. We can upgrade it some. Då kanske man hinner ikapp dem lite. Vem vet? Ja. Nej, jag vet. I don't know. But that is the only way. Ja. Kör vi. Ja, yeah, nice Sweden. Sounds fantastic. Fantastico. Vad är bokstaven här då? Där. We were very close there to beat that stage. Ja, men då then you get it when you just let the yellow car. Ja, det är bättre. Det tar slut snabbare liksom. Ja, det gör det. Having some beers, nice. I'm working early this weekend, so no beers for me today. But next weekend. Yes. I'm off because it's Eastern. I was supposed to work night weekend, but we are off, yes, and free week after that, so it's gonna be like a small vacay. You gonna stream today, Sweden? I haven't watched your stream for a while because we have streamed the Fridays, but today is today. If you're gonna stream, I'm gonna poop in, or do you say pop in? Where is it? Sea of Thieves, maybe. You did stream that, I think you did say. And how are Ribstar? Everything good? Var är inga skott på? I'm honking the horn, it's not moving. Men för att komma ihåg bokstaven. Påminn mig. Remind me. Men den är på räckan. I'm good. If we game over here, it's... Där är någonstans där. Vad är det?
Där. Nej, miss. Skitsamma. Jag klarar den. Där har det varit bra. Skott också. Du kan ha skott. Jag kan få ett skott. I want my first day of 10 days off, so tonight will be a lot of beers. Yeah, seeing will happen. Drunk feeling coming. Nice. Sounds like a nice Friday. That's why we need to start pretty early today, because I want some Friday chill also. Because I'm working early. I wonder if you need to do same goddamn things on stage 24. Track 24. And it's eight laps. That's gonna be insane hard. Yeah, Friday chill when you are working the weekend. Yeah, it is. Perfect. Operfekt. Kan jag få skjuta då? Jag vill savea kanske. Vad kommer sist? In the beginning it's pretty okay, because those walls, de finns ju inte här, de jävla blåa asen alltså. De som åker upp gatan där. Väggarna som åker upp. Det vet du inte vad det är för något. Nej. Du kan köra på mitt i vägen. Åker alltså upp de är mitten, ja. Ja, det vet jag väl. De är ju inte här i början. Nej, det är de inte. Så då behöver du inte vara livrad för att hamna mitt i vägen. Nej, så. Mitt i vägen! Du heter dem ju. Så har jag inte. Nej, du tänkte. Nej. Bara lite. You're not a mind reader, you don't know what I'm thinking. Boom. Där var jag, tror jag. Boom! Ja, är det en jävla box? Boom! Nice. Du menar inte bajs. Got some new. Why can't? Okay, never have them here. No, I don't. That's fucking super weird. That one. Glow one. Nej, det är inget. Bra. That's weird. Down off please. Är du efter? We got old pike. I'm taking all they got them protection. What should you call those? Nu kommer den här mitten. Där, ja. Visste du det här? Kommer du där? Nej. Tog alkyli. Vem? Who? Jädda. Det är så jävla jädda. Nej, jag vet det. Och vi kollar med alkyli. What the hell? Rage quit. Försvinn! Gissa mycket skott här. Så ligger jag ner till vänster sen. Får vi ett gäng. Ja. Because we're gonna need... Ja, jag kommer behöva det här precis. One bazillion shots later on. Skulle jag kunna framskjuta om man kommer ihåg. Ja, det... Tror jag det kanske är bättre. Ja, men du... Man får latta dem... Nej, men jag tänkte om man inte... Good luck not getting... Nej, det vet jag väl. Vet jag.
lång den här banan. För in i helvete. Ja, det var framåt. Oh, adios. Okay. I don't. Oh, what's that emote? No, no teeth. Vad helst har vi gatt nu om... That's my work outfit. And now we have a face mask because of COVID also. So we have this hairnet. Didn't that work? Nothing happened. Why? That's strange. Maybe it's fucked up. Where is... here we go. Ah, vi ser inte här någonstans. Går du nästa med? Ass, beer, cheers. Helvete, hey you guys. Vad fan är den borta? How can that be gone? Gonna refund those. Taskigt! I must delete that by mistake. That's oj. Right, try another one. Här, det är bra. Det funkar, okej. Oh, oops. We're gonna not have that activated then. I can say instant. Det gick inte bra. Det gick ingen bra. Nej. Det kunde bli så. Kan ha helvete istället. Vad sa du? En lättare bana. Det var... I don't know what happened there. Lunch lady, yes. Where is... okay. Remantera. Shit! Can we, I think you can refarm stuff. Avvisa, I think it's just... Återbehavliga smör. Var är Svedlund? You got your caps back. Nu raderas det. The Banhammer is on. Har vi gått Apollos? It was a Frankie face. I had no clue. MCA done that. Of course we don't have that thing I känner. That's Svedlund later. Bye-bye. Nu tar vi bort den. Boom! Boom! Boom. Okej, okay, vad är vi? 12. Oh! Tack. Tack. Jag har redan fyllt på det. Fan alltså! Missing all the good stuff. There we got. Fick vi den också då? Nej. Den mitten där. Middle! Ska jag vara dem, ja. Bra veta. Inget. Det vill Lotta ha det! Mycket match. In this game.
Shit! Nej. Nej. Stopp. Stopp it! Please. Flex. Ja, jag har ramsat. Ja. Har flippat. Är det good? It's flipped. Let's take another filidutt. This is filidutter. Very good candy. Men man får inte gomma det. Ja. Noise. I'm just happy we almost beat 22. It's progress. Nah, exactly. It's progress. Last lap. Oh, we don't have both names. How rude of me. Boom. How rude. La pa pa dam pam pa. Blir det more higher top speed? Ja, jag såg det. What's that? Nej. Oh, it's fucking oil, man. Don't like it. Där var en sån. Den ligger på överst sen. Ja. Den längsta kurvan sen. Bokstav. This track is dangerous though, it's only two. Det är bara två loppar. Ah! Och så vad får vi framåt till på slut? Jag har ett. Can you please? Oh my god! Like a pro! Bum, bum, very good. Conditions. Try to get the... I think it's pointless now. In we just need two more letters. Jag hinner. Jo, men jag menar ingen att stela sig blind på uppgraderingar till bilen. Jaha, nej. Det är rätt alltså. Jesper, what's up, man? What's the time? Okay, we have. So easy. För det är svårt säkert. Antagligen. It's not fair. Fast. Nej, jag var inte. Nej, exactly. Får du väl begärna om du får den på den här... Va? På visst olja här? Ja. Vad här? Hittar du bokstaven så får vi en idé. Och så är det där. Perfekt. Perfekt. Men om den håller ett varv, den här blinkande. You can think about that and you can return when you know. You can Google. Ah, too early. Shit! Oof. Kom igen. Nej, var framåt igen. Nej.
Varför har vi framåt? Jag har inte fått några sax. Sax ass. He didn't even go on the turbo and he's still catching up. Cheating. Okay. Oh, that. Don't care, just don't die here. Oh my god! Oh! Flipped. Fuck, this is ungood. What MC did say that last stream, I think. 10 crashes on the car and he flips. Just, 16, so I mean, we should be able to upgrade it some. Last time we didn't have anything, I think. Nej, vi fick det på den banan, tror jag, typ. Två det kanske. Any beers today, Ripsta? No beers för Mattsson today. Yeah. Jävligt. Sucks. But the beer next weekend is gonna be... even better. I tell me that anyways. Oh, that's it's creepy. Nej. Men it should be enough with maybe 10 shots. Every time the fourth car. Det kommer jag aldrig klara. Oh. Tack. Pirouette gjorde det här också. Pirouette. Chiflet. Nej. Och fan var det? This is ass. Good. Can you say? Very ungood. We are maybe screwed. Yes. Fuck. Sista. Det. Ja, vad du kallar det. Continue. Ja. Det där. Det där. Vad var det där små? Iskallt om du klarar detta nu. Det är det. Nej. Oh! Ice cold! Iskallt. Ja, det var iskallt. Det klarar jag inte. Nej. Nej, men det tror inte du heller. Ice... Oh, track 19. You don't like this, va? Whirly. Det här fanns en bakåtbomb. Om du vill ha det. Vänd. Then turn around, get the bombs. Let's go. Bora. Come on, game. That. Ah, den ändrar sig. No, are you kidding me? Goddamn game. Tack. Ah! Fucking flip the fuck, alltså. Vad fan är det möjligt? I ditt flip så är det antagligen drooling som är. Nej! Ah! Men skojar du eller? My god! Och så ett varv till. Nej, det är ju gott att ta. Man kanske, jag vet inte. Vad som är bättre. Bomber eller raketer. Jaha, menar så. Exakt. Nej, det här är sjukt.
28 skott, det kommer aldrig gå. Very good for you. Yeah, collect shots like an crazy person. Also don't lose. Och tre varv på det. Gjorde en zigzag taktik. Jag vet inte vad de är. Men skit, alltså de du får, får du. Det värsta banan är, känner du det? Ja, men hit kan flip. Doesn't matter. Det gör du så. Gud. Sex loppar. This is a crash course. Every button crash all the time with a CPU. Nej. Stopp it! Man Implosions should play this game. He's no Raichi at all. I miss Implosion. Hope he was... Är han inte här eller? Nej, he's on a break. Ah. Fan! I hope we will be back soon. Nej! Where is the goddamn mark? Okay. Nej, skojar du? Nej, det gör du inte. Det är inget. Den! Every goddamn time. Never gonna learn it. Never gonna... I never gonna learn it. Yeah. Finally I can play other Nintendo games. Fuck! My bro! Hooray! Trust forever and ever. Amen. Fuck! Pa! Yes, die monster! Fuck, it's so many points. Yo, Morales, what up? Ah, oh, yes! Yes! It's done! I told Elkhart to fuck off, I told Sam to fuck off, and I did it! I told Elkhart to fuck off. Skit! Är du... Jo, ta det, ta det, ta det. Det gäller bara att koncentrera på den här jäveln. Och du ser sig näsa. Hoppas en jäveln flippar snart. Med gula då. Nej, jag glömde av den här. Ja. Nej, vad är det? Ah. Vad tror du av vägen? Och den åkte efter dig. Ja, if they pass you, it's game over. Ja, det fattar jag väl. If they pass you, it's game over. Ja. We were very close before, I can say. Okej, det går ju fan inte. Nej, det går fan inte. Fan, jag hade inte glömt av dem. It's easier to sit beside and laugh. And we are game over now, va? Ja, det tror jag. Okej. Ja, vi slutar 6:30, eller? Yes. 2 hours stream today. Jag går ut. Det är så långsamt, va? Det är så slow here in the start. Bokstaven. Might Moo is dropping in. I can hear the horn. Nästa. Här. Där. Du vänder. Du vänder, det sa jag till dig. Men vi behöver ha dem. You can do it in the start. You can do that shit. Du vänder. You gonna turn. Jag kan ta en sån... Hilvet. Ja, han har snabbs. Hallå, eller? What up, Moo? What up, Moo? S.O. Moo, if someone... S.O. all the... if there is a streamer here, S.O. the streamers... I always forget.
Toa Falk. Falkman kan också... Våra svan är här, vet du. Svan är ser. Svan är ser. Jag säger så här. Säger så här. Sos. Did you check that SO thing something more move? And I'm gonna do some shoutouts soon here. I was better on shouting out people before. Graham is taking up all my brain power at the moment. Jävlar är nere. Kurvan är kurva. That means a bad word or another language. En bokstav, har du sagt det här? Nej, jag säger det, den är här. Might move, said. Might move, said. That was pretty bad. The chat stopped work yesterday. You need to have a mic as a backup. Du får spela en. Yeah. Thanks for the SO. Oh, you can pause. That's cheating. Rasmus wants money. You can give him those 100 kronor. Mossen, I have those on the PayPal account. I need to give the kids the cash. Oh shit, Mr. Letter. That's ungood. Ah, did I do a clip? Nice, I like doing clips. Then I got 30 left from the Mossen donation. Ja, det är som inte han. Ja. Eller har han fått eller? Nej. Nej, då så. 70 kronor, det var fanns ett tavelrum. Ja. Linus och Julia kör loss och vet vad... Kan jag ta? Inget. Jag var till kidsen. Ska jag? Jag har den då. Jag har det här. Jag har missat vad jag får då. Ja, men... Det är för dåligt. It's too bad. Mycket dåligt. Kan inte mer säga det här. Ja, det är oj, kolla. Oj! Kolla på oss. Thanks for the subscription, Moo. Jävlar. Thank you very much. Cat Jam is going crazy. Thank you so much. Oh, 6 months. You got a new badge. Jag vill säkert börja speedrun och köra... My cool. I should have something else there, but I don't know what... Oj. Just got all different M's in gold medal, bla bla. Jag bara den. If anyone have any cool ideas for sub badges that suits my channel, you can post in the Discord in the suggestions and help and blah. Nej. Hatar han snubbla in i väggen, va? Skeleton Turtles. Jag hade sprungit nu snabbare än Arne. God damn Mario World. Didn't like that game. Men vi klarade det, va? Yeah, eventually. We did it offline. I was freaking crazy. Next time we're gonna fix it. Thanks for SO, Might Move. Have you played this yet on my pal NES? Move. Oops. Vad är det här jävla
That's pretty cool to do that on a three-lap race, I can say. But here you can catch up. You can't do that... Därför är man tryggare. Exactly. Bad time. Yeah, two alerts at the same time. Yeah, I know. Thank you so much. No, with the speed I have, it will be some. Okay. Noise level 7. Rapapapapapapam. I should fix. I saw Jesper. You tried to do SO. I should maybe fix so VIPs can do that also. I think you can. I know people have that. Maybe that's a good idea. Anyone know how? Put in that. I know Implosion have some VIPs so. Just. It must be in a nightbot. You can put in a setting so VIPs can do stuff also. Det är ett varv. Det ska bli då safe side. Bara så gott en oil. Åh, oh, vi fick den. Thank you. Thank you. Very much. Bimba. Bring water eller? Chockisk katt. Sådan husse, sådan... Eller matte och så här. Men sådan matte som sådan katt. Och så här, säkra upp, känner jag. Okej, okay, flip. Går det med dörren? Can't open the door. We are stuck here forever with Pro-Am. Boom. Oh, we got soon a new car. Oh, it's... Okay, first... Vad händer? Doing bananas with cat food. Miss. Ah, nej, I won't have that. Fyra. Du har ju aldrig slutat äta det här. Det är lätt. Nej, no. Den är här, nu kommer jag. Tack. Don't gonna gamble on that, I can say. Hur går det? Nej, skjuts inte med fan. Man kanske always just lätt... Man är kall nog, kan man alltid låta den gula åka. För när den väl flippas, flippar den efter 10 crashes. Det gäller Karus kan man... Rampapapapadabadam. Jag kommer att check this up with whips. Can you play some tracks? Jajamän. Men, okej. Okay. Jag måste säga, maybe it's easy, I don't know. Boop. Commands, custom. Let me see here. Matson tech, Matson tech.
Boom, boom. Här kommer han. Yeah, exactly. I didn't see that. Do we have any VIPs here? Jesper, are you still here? You can try this. Not that. The command is VIP Zoo. And that's Streamer's name. Like Ripsta. So, like this. I can do it. I'm VIP also. Bipso. Oh, it seems to work. And I want to see VIP do it also. Bipso. User level VIP. Ah, okay, I think. VIP and above can use that then maybe. That's 200 IQ. Yeah, that's better. Why? I just did as implosion. That's fucking better. 200 IQ from. You want to delete? Yes. I'm going to. And we can have this if it not get abused, but I don't think people will do that. But I will tell them. User level, everyone. VIP. You can have owner, moderator, VIP, regular. What the fuck is that followers? Does Nightbot feel that people are... do you need to be here for some time? I never understand that regular. Are we gonna put it on VIP? Boom. So VIPs can use the SO command also. If they want. Now I can downgrade all the mods to VIP. No. It's good, you can delete jerks. Kan du lite jerks? Ja, det är lite oljet här. Oil slippery. Uff, that's... Nej. I really put those och kan ni där uppe på sidan. Ja. Men det är två bara så då, så man får se om man klarar dem. Därför är det skönt att ta det på första när det är två. Ja, det är det. Men det... Alltså, kom ihåg den skiten också. Nu ska det vara där längst upp. Där. Där. Nej. Upp där är bara. Jag missar. Miss! Nej, jag gör det. Anito kissa. Anito kissa. Anito fyller dumt. Käfflar. Thank you.
But the clip SO is only for mods. And I think it can stay that way. Because you are special ones, you know this. No, I mean everyone is special. Gud, det var nära död. Ja. Vad stod det? Nej, it's goddamn oils. Okej, fuck the yellow car. Vad är den då? Den är typ där. Där. Mitten. Of course I miss it. Jag har 5. 5 laps. Ja. Mitten sa du. Efter den mitten. Och mitten är väl typ där. Boom! Perfekt! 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 Nu vill jag inte ha framåt liksom. Jag är så van att ha bombs. That sound good. Bort med dig då eller vad? Jag flippar va? Nej. Flip the fuck. Så en Rasmus står lite. Jag tjukar på det, men... Damn kids. Gå inte till läs! Nej! Fokus. Nej! Fanns inte du got them walls all the time. Som streamar. Varför? Okej. Okay. Ja, ja. What's the plan for the weekend? Did I ask that, Ribs? I remember I did ask that. I'm old, my memory sucks. Sorry, if I did. I want some more implosion. Hello. We got Pook. He's here. So. Boom. And he's from Nest in my life. He's nice. In my own. There. I never have plans. Nah. Never have plans. You're the tubes of us. We have plans sometimes. Under COVID, it's like of course it's. Oh. Is that open? That's a split. Go through it. Very relaxing. Long shower. Yeah, that's nice. Rampam. What we gonna get for Ness this weekend, Pook? Is it Zelda 2? The Adventure of Link. Maybe something else. Might do Zelda. Take it easy, you wanna catch up. Ja. Och bomber. I have to play and rate all the NES games in that game jam before the first one. Oh shit. Mattsson åker fart. Yes. We're going fast. Åker fort.
When you type it like that, it's fort. Mattsson åker fort. But I know what you mean. You're typing Swedish like I'm typing English, so it's okay. Fart. Fart. New car. Nu behöver vi ha lite sån här. Upgrades. Oh. Du. How is it, MCA? Popcorn. Jesper wants popcorn. Det här är ju ändå speciellt. This is... Jag har två sådana, tre sådana. Förra. The fuck I'm missing every... We don't care about the first. Och vad de här va? Oh my god! Kurvan, the curve. Okay. Thanks for that, so. So, why is this? Oh, well. Contra action with MCA. I blew it. I have a bit of that game. Need to do that someday. Alien Wars I have beaten with the Konami code. Did you choke on the boss? Du. Här är inte så jättesvårt heller. Nej. It goes from this to next states that are practically impossible. Good learning curve. Det är långt. They are far away. Right. Far away back. Känner om någonting här. Bilen åker fort. Yeah, exactly. Goofy! Do you want to give? No. No, the hell stage. Need to bomb insta. Almost fucked up. Okay. Just keep that. Nej! I would rather have two cars behind, I can say. En jävla olja, the oil. Jag kommer nu. Var ska jag vara någonstans? Typ där. Nej. Ja, det var dem va? Nej. We're out again. How could those bombs miss? Är det bomblad? Fast du menar i matchen? Är det så out? Vad menar du? Jag tänker att det inte är så långt ifrån. Nu måste vi bomba direkt. Eller är jag game over? Ja. Last continue. Eller last try. It's crazy. But I almost not get mad anymore because... Motorolja! Wow, that's a lot of bombs. We were this close to beating... Nej! Fan! Det går ju inte! Come on! I thought it was game over. We are still on this... I didn't miss that. Vänta.
De har lärt sig olja. Jag tror vi har en till gång. Nej, vi är väldigt ganska nära. We get in there, but... Ja, det är det. Nu är det kört. Man får inte köra på olja. Nej. Då är det man ska ligga i mitten. Ja. Det stämmer. But we were pretty close before. Det var en gång två. Bomba. Och inte dö. Lätt att säga. Easy to say, hard to master. Mittan typ. Olja, bomba. Bomba. Got a lot of bombs. Ha? Got a lot of bombs. Nej, det är... Nej. Fuck! Nej. And it's a fuck... Mitten! Nej. And it's that car who flips. Nej. It's the worst car to have... ha efter. Ja. Den gula. Ja, the supercar. You don't want it. Ja, men det är en progress idag. Yes, progress. We were very close before. We know what we have to do, but we're gonna watch TMR's play anyways. Later tonight. No! Almost slide. God damn it! Lugn i stormen. It's very tough, but we were close. I think we're on the right track. You need to just keep the one car just behind. Gotta play perfect. Just gonna play perfect. Yes. We're gonna do this. Did I pull? No. Okay, I'm gonna look at that later. We can watch the world. 44.05. Är det första gången? What? Boom. Okay. So, have you tried not losing? Yes, we have tried that now for several hours. How are you doing, Ikuel? God damn it. God. We're eating Philly Dutter. That's a pretty fun word, I think. It's salt and sour. Very good, the candy. Det gör ont i gummen. Yes. Ja, oh, fancy. Fancy. When are we gonna stream this pro-am racing next time? Det var på tisdag, va? Gonna be Tuesday. Ja, det blir nog, va? Love those. Yeah, they are very good. Very good. Varför kom jag hit för? Okay, is there anyone we can send you to, maybe? Is there anyone? Svedlund. I'm gonna send you to Svedlund. That's a Swedish fellow streamer, retro streamer. He's gonna start a project pretty soon, like this, that, like we are doing, but it's gonna be Super Nintendo. Mm. So, thanks for today, and give some love to Svedlund. Bye-bye. And we'll see you on Tuesday. I'm working this weekend. But next weekend, it's... drink some beers and have fun. Ska jag gå ut och gå? Yeah. Precis så. Are you gonna take a walk with the dog? Ska säga hej då. I'm going out with the dog. Hej då. Bye bye. Okay. Bye, fans. See you say bye bye. Bye bye. So, thank you very much. Have a nice Friday evening and a nice weekend, and I'm gonna see you on Twitch. You know, I'm in the chats and goofing around. Kiss and hugs.
Och säg mig, sluta så.